Fick jag en ganska spännande power. Hur mycket liv har jag? Okej, jag hade tillräckligt. Här har vi ett power upprum till. Jag måste kolla om det andra är låst först. Ja. Jag är blåbär. Juicy sack, sticky babies. Om vi hittar en nyckel till så... Nice! Åh, oh, så jävla gutt! Ah, fy fan! Detta är nog den bästa power-upen jag har fått. Lätt den bästa power-upen jag har fått. En nyckel, ska vi sätta den? Nej. Vi går in i det vapenrummet där borta. Eller powerrummet, om man ska kalla det. Upp. Det var ju kanske värt det. Ska vi chansa? Mm. Åh, spindlar! Vad gött! Vi tar bossen. Let's go for Bossolini. Blarf! Oj!
ja okej, okay, du tänkte så. Så. Shot speed och damage up. Okej. Okay. Ska vi ta denna bara för att... Upp. Tack. Hej! Då, oh, bajs bonanza! They poop all over me! Och nu ser jag mina hjärtan äntligen. Ingen nyckel. Kanske vi får den här. Nej. Nope. Ja, ah, vad dumt. Nej. Sprängde jag dem åt fel håll eller? Är de så känsliga? Fick vi en nyckel. Vi går dit direkt. Pow, pow. The picky axe. Rocks won't stand a chance. Har vi hittat några stenar med krysset? Barf. Lockdown. Det där känns ändå som ett bättre kort.
Jaha. Nu är jag snart där. Ska jag klara mig till bossen? Nej, jag kan ligga på att dränka mig själv. Jag har inget dessa papper. Alltså detta, fan. Nu vill jag inte jinxa mig själv, men... en base. The poop. Plopp. Aha. Jag kan bajsa på kommando. Ja, då tar jag nog den här istället. Det blir lite mer spännande. Fuck. Ja. Ja, det är klart. Nej, fuck allt det där. Ska vi chansa? Vad jag förlorar liv där. Fan också. Pengar har jag nu. Alltså jag vet ju inte vad de här grejerna gör.
Alltså jag hatar de spökena. De kommer till att vara min död. Ja, det är klart. Oh. Ska vi köta bossen direkt? Jag vill ta mig till sista bossen. För en gångs skull. Loki, cheeky bastard. Se där. Ja, då kör vi. Mamman. Undrar vad jag drömmer om nu. Oh, hej mamma, en present, en bajskorv. Oh. Detta. It glows with power. Åh, oh, kolla min groteska ansikte. Åh, oh, som var så vacker innan. Det som var en vacker liten tös i början. Ah, varför gör du så? Ah, sluta! Fan, jag behöver hjärtan. Tack, men jag behöver hjärtan. Verkligen inte detta jag behövde. Hjärtan, kom igen nu. Vad är detta ens? Det är någon slags spåkula. Faktien. Men fan ska jag komma åt den? Ska jag spränga iväg den? Hej! Nej. Klart att det är det enda sättet att ta sig dit. What?
Åh, oh, nice. Åh, oh, hjärtan. Och du. Homing shots. Oj. En kise. Köp lite hjärtan, tack. Jag kommer hinna köpa ett till. Nej. Okej. Så jag är så nervös. Jag har ingenting. Vadå, ska det finnas något här? Har vi ett frågetecken på kartan? Range up, jag vet inte vad jag vill ta. Åh, oh, nice! Så. Nu tar vi bossajävon. Hur hittar jag dit? Det är där. Oh, jag måste gå igenom de jävla... Oh. Alltså, jag hatar dem så hårt. Mom. Banan. Aj aj aj. Snälla, stampa inte på mig, mamma. Oh, fuck. Vad är det? Isaac was scorched. Yes! His mother, yes! Fueled with the desire to serve her God, yes! Was bearing down on Isaac. In your face, I Mom! Do as I'm told, my lord. I love you above all else, Isaac's mother repeated to herself. This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him. But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand. And just like that, it was over. Åh, oh, vad skönt det var. Jag låste upp wound. Oj, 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 oj. Oj, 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 kolla så mycket grejer. Satan i gatan, det var fan på tiden. Det var fan på tiden. Winstreak 1. Ja, jag avslutar detta. Jag slutar på topp. Äntligen besegrar jag mamman. Äntligen. Det var säkert typ 45 försök. Jag kommer att fortsätta spela detta. Om jag kommer till att göra det lika dåligt. Kanske sämre. Kanske till och med lite bättre. Så... ja, det återstår att se. He who lives will tell. Jag tackar för mig. Ha det gött. Ses i nästa avsnitt. Glöm inte att kolla våra andra videos. Och glöm inte att tumma upp och kommentera. Skryt med era Isaac-bravader. Påminn mig om att jag behöver kanske träna lite till. Men hur som helst. Ha det gött. Hej hej.